Är du verkligen säker på att barnen klarar av det här? Ja, ja. Alltså jag lovar att de här barnen är helt rätt, okej? Okay? Hej Spökvloggen! Det är Alice här! Och Samir som vanligt. Vi kan se om det är någon här inne. Ah. Oh, det är öppet! Men var är Karo? Vi ropar på det. Karo! Hallå, vart är ni? Hallå? Ah, hallå! Vänta, vad är det?